så lyfter vi från Riksantikvarieämbetet fram några fornlämningstyper som finns i Sverige. Senast så pratade jag om stensättningar, alltså en gravtyp som finns runt om i Sverige i olika skepnader och former. Men just den här stensättningen, den befinner sig också faktiskt på en annan fornlämning. Ett odlingssystem, eller en fornåker. Och det är, nu befinner vi oss på Gotland och här är, finns en väldigt speciell variant av äldre odlingssystem som kallas för ibland för Celtic Fields, ibland för bassängåkrar. Och de avtecknar sig bäst faktiskt om man går in i fornsök och tittar på det som kallas för terrängskuggningsläget. Då kan man se en laserskannad modell av markytan. Om man går in och tittar på det här området i fornsök så kan man se att marken är liksom indelad som i rektanglar och kvadrater. Och det är väldigt typiskt för den här typen av odlingssystem. Och det jag står på nu, förutom att jag står på den här stensättningen, är alltså en av de mellanliggande vallarna som har varit mellan odlingsytorna. Och ibland kan det vara lätt att man fastnar på de här vallarna. Men det är ju så att hela lämningen består ju också av odlingsytorna. Det som ligger alltså på den sidan och på den sidan om. Det är där man har odlat marken. Problemet med den här typen av fornlämning med odlingssystem och fornåkrar överhuvudtaget är att de kan vara svåra att se för ett otränat öga. Alla är långt ifrån fullregistrerade. Ibland kan en liten bit vara registrerad, ibland kan röjningsrösen och sådana saker som har varit kopplat till odlingen vara registrerad. Men det är ju bara en liten del av själva fornlämningen. Den är ju en helhet. Så därför är det viktigt att ha ögonen med sig när man till exempel bedriver skogsbruk så att man inte kör sönder de här. För är de borta så är de borta för alltid. Och det kan vara enkelt att säga att ja, det finns ju fler. Men som sagt, varje lämning är unik och har sin historia att berätta.